Ja, då har Kingstedt tagit sig till Skåneland. Och jag står här i den vackra skånska landsbygden och väntar på Otto som ska springa 6 kilometer i Yddingeloppet. Som jag tror är en av Skånes största terränglopp. Här har vi väl typisk skånsk konstruktion. Väldigt vackert här i bokskogen. Och inte så där platt som man kanske kan tro. Om man är i Skåne, eller man har fördomar om Skåne som ett platt ställe. Men det är inte så här jättejobbigt. Jag tror att det kommer gå rätt fort. Det är en stigning, jag har själv sprungit sexan här på morgonen. Det är en stigning efter ungefär 3,5 som inte jobbar. Men sen är det ganska lättsprunget måste jag säga. Ja, får återkomma här när de kommer. Kommer täten här. Och vi har väl Otto med där framme. Ja, bra. Det är Otto som går tillsammans med Alexander Palm. Och sen är det väl Andreas Jansson där bakom. Bra Alexander! Bra Otto! Härligt Otto! Det går lätt här nu! Det är jättelätt sprunget en bit. Sen kommer det backe. Det är bara att hänga på nu. Bra grabbar! Kom igen nu! Bra Wille! Härligt! Kom igen nu killar! Ja, det såg bra ut det där. Jag hoppas inte han har gått ut för hårt, Otto. Vi får väl se. Jag ska springa bort med 1 kilometer kvar och kolla. Bra Alexander! Bra Andreas! Härligt grabbar, nu är det inte långt kvar. Det är Alexander Palm och Andreas Jansson. Nu får vi se vad Otto är. Nej, han är tyvärr inte med. Där är Gustav Stensjö. Och så är där är Gustav. Bra Gustav! Jag vet inte vad den andra killen heter. Otto har tappat där tyvärr lite igen. Ser hur långt bak han är. Ja, han tappar lite för mycket. Tyvärr. Ja, det var ju tråkigt. Fasen, håller han ut. Här kommer han. Kom igen Otto! Nu är du inte långt kvar. Nu måste du köra! Kom igen Otto! Nu jobbar vi sista biten. Nu är inte långt kvar nu. Nu måste du köra! Kom igen Wille! Kom igen nu grabbar, kör nu! Det är lätt kvar nu! Bra, kom igen nu, jobba nu! Kom igen nu grabbar, kör nu! Bra Andreas, bra Alexander! Ja, det är Alexander som tar det. Härligt, han såg stark ut Alexander. Ja, bra. Ska vi se. Nu kommer Sävedalslöparna här efter. För, jag vet inte vad han heter den här killen, för Gustav Stensjö. Bra Gustav! Nu ska vi se vad spännande att se om Otto har lyckats gå ifrån här när man har tappat. Han är ju inte någon spurtare direkt. Nej, det är Wille som går ifrån. Bra Wille! Bra Wille! Härligt! Bra Otto, ända in nu! Kör ända in nu! Titta tillbaka och kör nu istället! Kom igen nu! Kom igen! Ja då. Segern som har en utmaning framför sig, han ska upp och kissa, det är dopingkontroll här. Alexander, berätta om loppet. Ja, det första kilometern var det mest upp för. Och det gick ganska fort också, Otto drog upp farten rejält där i början. Ja. Och sen gick Andreas upp och så då låg vi jämsides varandra nästan hela vägen. Ja. Så fick jag en liten lucka vid 4 kilometer, men han tog i fatten sen så det var 500 meter kvar så jag var ändå jämsides. Men sen kunde jag spurta ifrån honom. Du, när jag stod ungefär 1,5 kilometer kvar, då såg du väldigt lätt ut. Kändes det så eller var det bara ja, som det du kändes ut? Ganska bra faktiskt, ja, hela vägen. Ja. Så jag tror inte jag förtog mig direkt så, utan det hade nog kunnat gå fortare. Kul. Ja. Vad tyckte du om banan då? Så där, det var mycket löv på banan, så vid svängarna. Så
var det, alltså det var lite, man fick ta det väldigt försiktigt vissa var saker. Var det halt tycker du? Ja, lite på vissa ställen. Okej, okay. Ja. Men det här vädret du, vad säger man? Ja, det var väldigt... Du går inte att klaga på det här. Ja, det blir nordiska mästerskapen. Exakt. Ja. Vad är det? Svarar hon inte? Jag kickar in på inte, mamma. Va? Nej, ja, det här nya. Svarar hon inte? Och där öppet där. Mokar inte. Ja. Jag tror att det bara är min mamma. Ja, hon svarar inte. Vänta, kan inte mota. Nej, okej. Okay. Ja, vi får ringa sen. Ja, tack för det här då, så länge. Jag har sett det när du har lagt ut. Hur är det? Nu är jag och... Nej, jag ska inte filma det. Ut och går här i den här fina slottsmiljön. Nu är det lite pinsamt för jag vet faktiskt inte vad det här slottet heter. Torup slott kanske heter det. Eller slott, jag vet inte om det här är ett slott. Men det kanske är någon form av, ja, vad kan man kalla det? Herrgård? Eller någonting sånt. Otroligt vackert här i alla fall i Torup. Ganska schysst gräsklippare här. Klart miljövänlig. Då lämnar vi det här vackra Skåne. Landskapet och Yddingeloppet som ju har varit en väldigt trevlig upplevelse. Otto slutade som tvåa i P19 och kom sjua totalt. Han är väl inte helt nöjd med den insatsen men jag tycker han får klart godkänd. Och vi åker ganska nöjda ifrån Skåneland. Goodbye, hej hej.